Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning! Idag ska vi öppna H&M Beautys House of Spa Treats 24 Days Bath och Body Calendar. Jag har precis öppnat sminkvarianten och jag har glitter över mig och jag älskade den, så har ni inte sett den videon så måste ni definitivt gå och titta på den. Idag ska vi alltså öppna den här som heter typ Bath and Body grej. Den brukar vara lite rolig vissa år och vissa år inte. Jag har köpt den själv, jag har fått en. Därför så tänkte jag idag att en av er kan få vinna en av de här. Så det enda ni behöver göra står nere i beskrivningen. Det är väldigt väldigt simpelt att det är väldigt väldigt simpelt att tävla. Och ni kan tävla på hur många adventskalendrar ni vill, hur många gånger som ni vill. Nu ska vi hoppa in och öppna den här lilla busen. De är så himla gulliga i år. Och nej, här är ett en knut. Oh no, it's a bow. Men jag löste det. Ach, den är jättegullig i år och det var ju även den rosa då som är sminkvarianten. Så jag hoppas att ni är taggade på att öppna den här tillsammans med mig idag. Glöm som sagt inte bort att tävla om den här och titta på den andra rosa från H&M. Den var jättefin. Det här är en väldigt billig kalender. Jag kommer lägga den här ner här, vill ni se hur den ser ut så ser ni ju den här. Det här är en väldigt väldigt billig kalender. Det brukar vara ganska mycket småbös i, men inga galna saker. Åh, jag glittrar här över hela också. Om ni inte vet vem jag är, hej, jag heter Margareta. Undrar ni varför mitt humör är som det är. Jag är lite trött, jag är lite tankspridd, det går som det går. Det är för att jag har varit sjuk i typ 2 veckor, men jag är äntligen tillbaka och hoppas att jag kommer nu hålla mig frisk. Och därför så är ibland tankarna lite åt alla håll. Nu kör vi hörni, sluta köta. Lucka nummer 2. Nej. Jag bara, låt oss börja. Lucka nummer 2, lucka nummer 1 givetvis. I lucka nummer 1 så har vi body lotion med strawberry fragrance. Det här är en det står bara att det är en body lotion, så en kroppskräm. Oj, doftar väldigt mycket jordgubbe. Vet ni vad? Luktar väldigt mycket som jordgubbe från Body Shop innan de formulerade om, så om ni gillade den så. Okej. Okay. Det här tror jag är en badbomb för den är rund. Det är det. Vi har en liten vit skimrig badbomb. Det står bara karamell. Jag måste bara hugga i plasten lite. Oh. Doftar inte ett skit. Jag vet inte, doftar absolut ingenting, men ja. Nej, doftar absolut ingenting, men det gör det kanske när det kommer i kontakt med vattnet. Badbomb, body lotion. Nummer 3. Badsalt har vi fått. Åh, de här luktar också så sjukt gott. Alltså du vet, ibland så tror jag att jag är 7 år eller 12 i sinnet. För att allting som 7-12-åringar tycker om i doft, det gillar jag. Frukt, vanilj, söt. Luktar jättegott, lite badsalt. Det är ju en badkalender after all, så jag förväntar mig mycket sånt. En liten scrunchie har vi fått. Alltså, varför inte? Ska vi se här om den funkar. Får ni se mina mjukisbyxor nu när jag drar upp tröjan. Åh, vad skönt att få bort det håret. Åh, så gör vi. Jag låter den sitta där. Jag kommer definitivt glömma bort den i roundupen sen. Lucka nummer 5. Oj då, den här ska inte vara där. Jag petar tillbaka i någon annanstans. I lucka nummer 5 så har vi en tvål, gissar jag. Det här är en liten hård tvål i ett litet hjärta. Väldigt, väldigt cutesy. Lucka nummer 6, den är här. Lippbalm med cherry fragrance. Det här är alltså ett läppbalsam. Det här är ju en perfekt också liten kalender om det är någon som verkligen vill ha en kalender men kanske är ganska ung och inte ska börja med smink och sånt än eller så. Eller inte kan hålla på med smink eller inte tycker det är kul eller så, ändå gillar det här, du vet, bada, ta hand om sig själv och så. Läppbalsam, gulligt. I like that. Jag minns faktiskt inte hur läppbalsamen har varit från de här kalendrarna. Jag vet att jag har testat, men jag kan inte svara riktigt på hur bra de har varit. 7, där har vi lite mer sån här badkonfetti. Det är typ som, det är typ en hybrid mellan badsalt och badbomb. Det doftar gott, det är fint doft, det liksom är roligare att lägga badet. Det behöver inte lägga i hela. Gulligt. 8, det är badbomb då. En rosa badbomb, en bath fizzer i bubblegum. Luktar också gott. Ja, en liten bomb. 8, 9 har vi här uppe. Men det här är ett litet lipbomb till. Ett litet
Lip Mask i Cherry. Det är alltså ett läppbalsam, det är oftast bara lite tjockare. Jag ska se här. Jag vill se hur det doftar. Jag måste ta bort den här. Jag är ledsen, men if I have to, I have to. Jag kan fortfarande ge bort den så länge jag inte pillar i det, tänker jag. Ska vi se. Ni vet, jag skänker ju typ allt från kalendrarna. Så jag vill ju lämna så mycket som möjligt orört. Jag pressar bort den här. Man ser ändå att den är orörd liksom. Mm, luktar jättegott. En liten läppmask. Okej, okej, okej. I like it a lot. 10 har vi här borta då. Åh, en sån här liten loafa. Så vi kan bli rena i duschen. Den här gör man alltså med tvål då i duschen. Inte så jättenice ur ett bakteriellt syfte. För de här är väldigt svåra att bli rena. Det finns väldigt mycket saker som den här, liksom crevices och så, som det kan bli... Gud vad gott den här luktar. Det måste liksom ha legat för någonting som luktar gott, men... Det luktar så gott, jag bara, vad är det här? Ja, inte jättebra att ha dem för länge, för det är väldigt mycket bakterier på dem. Lucka nummer 11. Jättefin kalender utseendemässigt, måste jag säga. Här har vi en skrubb, gissar jag. Det här är body scrub i cherry också. Åh, oh, luktar otroligt. Jag vill säga det att om ni är lite mindre eller barn eller så, var lite försiktiga med en skrubb. Det är ingen fara. Men var lite försiktiga bara så att ni inte över... Liksom är så hårdhänt och så, utan försiktigt bara. Luktar jättegott. Jag hade blivit, det här är en typisk kalender som jag hade tyckt var jättekul att få när jag var typ tween eller tidig tonåring. För att jag var aldrig så sminkig liksom. Lite för att jag hade två äldre systrar, men mer typ så här pilla med saker och bada och så. Så att min spontana tanke är att jag definitivt hade gillat den här. Vad var det där för nummer? 11, 12 har vi här. Snälla. Här är den här jäveln. Den här är ju inte härifrån, men jag vet inte vilken det är, så nu får jag ta den här. Det här är i alla fall bath konfetti igen i små stjärnor. Luktar också jättegott. Och i den actual lucka 12 så är det ett till sånt här hjärttvål. Och det är en tvål med strawberry doft. Det allmänna temat verkar vara jordgubb och körsbär. Vilket jag tycker är sött. Lucka nummer 13. En liten nagelfil. Det är inte många såna här i år, alltså i kalendrarna, det har företagen lärt sig. Men i den här liksom åldersspannet eller så som det här kanske är ifrån, så, eller för, så tycker inte jag att det är katastrof liksom. Det här är också en väldigt billig kalender. I lucka nummer 14 så har vi lite mer badsalt. Och det står ingen doft, tror jag. Alltså det står, alltså texten är så liten. Allt luktar jättegott, alltså verkligen. Jag skulle kunna behålla allt bara för doftens skull. Men det kan man ju inte göra. 15! Bubble Bath, kolla vad fin! Det är som skimmer i. Bubble Bath Strawberry Fragrance. Åh, jag fick på näsan. Otrolig doft. Otrolig doft, okej. Okay. Så jättefin. 16! Där har vi en till liten läppmask då, istället. Lip Balm i Strawberry. Åh. Luktar jättegott. Den där gick och doftade lite genom plomberingen. Super, super söt! Jag vet inte riktigt vad jag ska säga om sakerna, men jag river upp den här så att ni får se vad som är i den. I lucka nummer 17 så har vi en till badbomb. Och det här är en badbomb i vanilla. Ja, ni vet ju att den här kommer ju inte lämna mitt hem. Är det något jag älskar så är det ju vanilj. Jag vet inte, alltså jag har öppnat en parfymkalender innan det här. Och hela det här rummet doftar så mycket, så ibland så är det svårt att avgöra. Är det jag som doftar? Är det parfymen? Är det doft i rummet? Är det, ja, det är mycket nu. Jag ska i alla fall den här scrunching för att jag var så varm i hårbotten. Vanilla, bathbomb i alla fall. Luktar smaskens. 18 har vi här uppe. Det är en handske nu då. Hårband såklart. Rookie mistake gräs. Riktigt rookie. Ett litet lila hårband. Jätte. Det är gulligt. Super nice, verkligen. Ja, jag tycker det. Det är en jättegullig kalender tycker jag för en liten tjej eller kille eller något annat som eller någon annan könstillbehörighet som bara du vet så vill bada, ha lite selfcare, typ så här smörja läpparna där föräldrarna smörjer sig på kvällen liksom. Vi har ett läppbalsam i watermelon. Åh, oh, mycket vattenmelon, jättegott, jättemysig kalender du och jag, jättefin också. 20, i 20 så har vi en badbomb till tror jag, i hjärtformat, så vi ska se om jag kan få upp den. Det här är en bath fissure i coconut, jättegulligt, ett halvhjärta. I like it, 21,
I 21 så har vi en body wash med coconut. Nice, med liten, så vi håller oss rena, perfekt också. De här är ju lätta att fylla på sen. Då lägger ni en skål och sen så trycker ni in, alltså luft, alltså så att det inte är luft, och så suger ni upp duschgel. Det är faktiskt mycket lättare än vad man tror, om man vill ha en sån liten med sig. Någonstans 21 var det, 22 är vi på. I 22 så har vi en liten tvål till, gissar jag, och det är vaniljtvål. Åh, så gott! 23. Ja, det var den där då. Kommer du ihåg att jag öppnade den här innan? Den här lilla badgrejen, den hade flygat runt lite. Där var den. Och i sista luckan då för den här adventskalendern så är 24 här. Och i lucka nummer 24 så är det Body Glow. Ni vet ju att jag tycker att det här är en tråkig produkt att få i en större kalender, en liten lyxig kalender, för att man använder inte så mycket Body Glow på vintern. Men ändå en rolig grej i den här lilla kroppskalendern. Och det var innehållet, hörni, i H&M Beauty House of Spa Treats. Vad säger ni? Alltså för den här billiga prislappen så är den här jättegullig. För någon som bara vill ha någonting litet att pilla med, du vet, få något litet så här, du vet, ett litet läppbalsam som luktar gott i december och så, så tycker jag att det här är en jätterimlig kalender. Mycket fina saker som många kommer använda. Och det här är perfekt till ert barn eller typ tween eller så, som gillar kanske att tanken på det här plock och skönhet och så, men kanske inte älskar smink, eller du tycker att det är för tidigt med smink och så. Så tycker jag att det här är en jättebra idé, måste jag säga. Very good, tack för att ni tittade idag, hörni. Om ni vill vinna den här så står det ner i min beskrivning. Väldigt simpel att tävla, glöm inte att tävla på mina andra kalendervideor också, of course. Och sen så kan jag inget annat än att tacka för mig. Glöm inte bort att ha en fantastisk dag, så syns vi igen, just det, i min nästa video, hörni. Okej, bra.